jättelite. Ingmarin. Ramon, ja. Vad heter du? Ja, jag är alban. Alban, jag misstänkte det. Ja, okej. För dialekt. Aha, okej. Jag har inte sån riktig... Inte riktigt en Limon-dialekt. Jag tänkte mer på Balkan. Inte. Ja, okej. Känns det nervöst? Men alltså, jag brukar tänka att jag inte försöker tänka på det så mycket. Ja, jag sa det. Jag glömmer bara bort de här så precis, kommer det vara blir längre det för skitbra. samtal i det. Hur såg ditt liv ut som kriminell? Om jag tänker att när jag var bodde i orten då vaknade jag. Jag åkte ner till centrum där för att se om någon var där. Ofta så har man ju någonting på G också som man vill. Ja, det kan vara en indrivning eller en utpressning eller någonting sånt som man vill göra. Eller om man ska sälja och så. Och sen är det egentligen dagen som den kommer. Man började med moral och med gränser och sådär. Men de gränserna suddades ut allt efter tiden gick. Man rättfärdigade saker till att det är okej. Skulle man göra en pressning på någon till exempel, eller man skulle göra någonting hemma hos någon, då skulle inte barn vara där. Det var en regel som man hade, barn skulle inte finnas där. Men sen suddades den sakta ut, den här regeln. Fanns det barn där? Det fanns barn där. Men han var ändå ett svin. Kunde man rättfärdiga och säga då kanske att för att jag skulle må bra. Man bortförklarade sig själv och sina handlingar för att man ska må bra, inte ångest senare. Ja, och det blir också jobbigt att leva med. Jag blev dömd till 8 års fängelse för grovt narkotikabrott. Så jag har suttit effektivt 5 år och 4 månader. Ungefär, ja. En del av konsekvenserna till att jag, med min livsstil helt enkelt. Hur såg ditt liv ut som kriminell? Oj. Ja, det har ju varierat lite. När jag började med amfetamin där och på heltid så att säga, då var jag en pundare som var ute och gjorde inbrott och stal bilar och driftade ihop till så man hade en liten påse ungefär. Men om vi går på senare år så då var det ju mycket att jag sålde droger. Då är jag periodvis oftast drogfri. Fast ibland då kunde jag inte lägga mig och sova på typ 48 timmar för att det var sånt snurr och med allt som skulle göras. Och folk man skulle träffa och det skulle grävas där och pengar skulle gömmas och polisen kanske kom och så hade jag ett hem att ta hand om och 2 barn också. Jag var drogfri 8 år en gång, men då återföll jag också kriminalitet. Det är det som har varit problemet. Drivkraften till kriminalitet är större än vad det har varit i droger, för jag har mått jävligt dåligt på droger. Men utan då har det blivit återfall i kriminalitet. Och då har jag naturligtvis inte tänkt att det ska vara i den omfattning det blir, utan jag ska bara göra det här fast det blir ju som en karusell och sen blir det ju bara, men nu ska jag bara göra det här, nu ska jag bara göra det här. Och jag har väl också alltid hållit på att drifta ihop till mitt eget knark. För jag har inte heller velat skaffa någon kille som försörjer mig eller sälja mig på det sättet. Och på det viset då tyckte jag att jag var lite bättre. Ja. Även fast det inte är så. Men jag vill alltid ha folk i min närhet som var vad jag tyckte var lite sämre. För att få mig att känna mig bra i mitt dåliga. Jag förstår precis. Alltså väldigt precis hur du menar. Det blir också ens identitet lite bland den branschen. Medan tar man ett jobb kanske som servitris, då är det bara servitris. Och då nöjer man sig inte riktigt med det för att man har varit, som du säger, man tyckte att man var lite bättre än andra i en annan bransch. Kan du också känna igen det? Ja, det gör jag absolut. Det var som nu sist när jag muckade, då har jag ju inte hållit på med någon kriminalitet eller några droger alls. Men då när jag kom ut, då pallade jag först inte gå ut än. För tänk om jag skulle möta till exempel dig och du var skyldig mig pengar och så ska inte jag slå dig. Vad fan ska du tro mig då liksom? Ska du tappa ansiktet? Ja, men jag förstår precis. Det var jävligt jobbigt. Jag var inte orolig över att tända på mig liksom. Just att vad ska folk tro om mig om inte jag är som jag är förut? Ja, men jag förstår precis. Men sen kunde jag släppa det där och då vart mitt liv väldigt annorlunda. Alltså mitt liv, jag hade ändå rutiner. Så det började väl med att jag väntade in där 10:00. Att de första kunderna skulle höra av sig. Det var ofta folk inom byggbranschen som ville kanske köpa lite cola innan jobbet eller röka. Sen har jag periodvis ändå haft extra
jobb bara för att få in någon liten inkomst för att det ska se bra ut. Och då kunde jag också stationera mig på ett kontor i Gamla stan. Så att jag sa ju bara att jag skulle gå ut och ta en cigg och så mötte jag kunder. Fast jag jobbade typ 2 timmar per dag så det var helt värdelöst. Men jag tyckte det kändes som att, ja men lite det här att man känner sig bättre då. Att jag hade ett jobb, jag hade ett kontorsjobb, jag kunde göra det här. Sen var jag ute och mötte kunder liksom hela dagarna fram till 10:00. Jag missade vissa julafton för jag vill vara aktiv på julafton. Jag valde hellre att vara hemma och sälja droger. Till slut blev hela mitt liv anpassat efter mina öppettider 10 till 10. Och så hade jag fritid efter 10. Hur har ditt liv sett ut som kriminell? Jag klassar aldrig mig själv som kriminell, men om man går in på det så är man det. Men jag vill alltid punktera att jag har begått handlingar, brottsliga handlingar. Det har varit fort. Jag har levt fort. Hetsigt, stressigt, panik, attacker, alltså du vet. Men om man inte är kriminell som du säger, vad är man då? Ja, man är brottsling. Okej. För mig det att vara kriminell, det är en sån roll du är där, förstår du, för att du vill vara det. Men att vara brottsling, det kan vara för att du har begått brott. Förstår du? Är man inte kriminell då? Jo, det är man. Men en kriminell, det är mer sån en roll att man vill vara en kriminell, förstår du? Men då, du såg det inte själv som kriminell? Faktiskt då? inte. Lever en kriminell livsstil? Det blev det bara. Okej. Men Det var inte något du ville bli, utan nej. det bara okej. Det var det därför jag har problem mot just ordet kriminell. För när man skolan så blev det anklagad som en kriminell. Ja, gängkriminell. Vi blev stämplade som gäng. Ja, och då blev det som att vad händer? Jag vill inte vara kriminell. När jag lever där, förstår du? Och sen desto mer man blev stämplad, man accepterade läget. Det har blivit mycket brott, mycket fel hemma, mycket bråk. Mycket, du vet, skolan, det går snett. Jag kunde inte flytta från staden. Så man kan inte göra något. Alltså det blir som acceptera. Sen vill du sluta hänga med dina vänner, då får du låsa in dig. Jag går i skolan nu, jag ska hoppa på min utbildning. Plus jag har en volt också snart. Jag kanske lämnar in mig. Så det, du vet. Jag gör mitt liv, jag lever mitt liv. Jag gör rätt av mig, jag försöker bli av med mina brott. Mina, du vet. Men det finns alltid en risk, låter det som, att du skulle kunna gå tillbaka till... Inte att jag går tillbaks, men jag kommer aldrig acceptera att någon trampar på mig i tårna. Det kommer aldrig hända. Och hur trampar man dig på tårna? Ja, om man vill hämnas på mig eller någonting. Vad skulle du göra med det om du inte gav igen? Men jag inte gav tillbaks? Ja, precis. Jag hade inte mått bra. Inte? Jag hade känt mig svag. Okej. För jag var ett offer en gång i tiden. Det kommer aldrig hända, förstår du? Innan hela den här kriminaliteten, när man kom till Sverige, jag var som ett offer. Jag var mobbad, jag var hit och dit och lalla. Vem som helst kunde också slå mig. Om jag inte kommer kunna skydda mig själv i framöver, då jag kommer känna mig svag. Om jag känner mig svag, då jag kommer inte må bra. Jag har också tänkt så. Alltså man ska ge igen och ingen ska trampa på mig. Jag blir kränkt över saker och ting. Att folk kanske säger någonting till mig som jag inte tycker är bra och så vidare. Men jag vet också hur mycket konsekvenser det kommer ge i livet framöver. Alltså man får välja sina strider ibland. Man kan inte ta varenda strid, varenda krig, varenda allting. Det går inte i den riktiga världen. Förstår du? Jag förstår vad du menar, jag förstår det. För det finns alltid folk som inte vill en väl. Men ibland får man bara släppa dem. Och så får man gå sin egen väg. För att jag kan inte alltid bråka om saker och ting. För det kommer kanske i slutändan bli du som blir drabbad. Du kommer bli av med jobbet. Eller du kommer bli av med din... om du går en utbildning eller någonting. För att då blir man den här outsidern igen. Kolla på han kan inte ens ta någonting. Han ska alltid bråka eller och så vidare. Jag förstår det. Jag hade riktigt dåligt för vi kidnappade en kille en gång. Och från ingenstans under kidnappningen så säger de typ så här, hur ska vi drabba honom mer? Och jag vet inte vad som flög i mig, men jag var så här, han ska suga mina tår. Men det som jag tyckte var sjukaste där, jag hade jättedåligt samvete efteråt. Men att där och då, den här maktkänslan, det var en känsla som jag aldrig hade så uppnått innan. Att då känner man verkligen det här att nu är jag med någon. Och den känslan kommer nog jag aldrig uppnå igen. För att när en person har en pistol mot sitt huvud och det står liksom en 2 meter lång man och håller pistol mot huvudet och jag säger det här. Det var en sån
enorm maktkänsla så att jag gillade maktkänslan. Jag gillade det. Jag känner igen det där med makt och kontroll. Den där euforikänslan man får. Speciellt också när man är tjej och det är en kille man gör emot. Man blir så här, titta jag kan. Ja. Jag tyckte ju, jag drevs väl mycket av den känslan, makt och kontroll. Och jag hade väl inte heller dåligt samvete i yngre år så där. Det var ju efter mina 8 års drogfri och jag hade fått barn. För jag fick barn 99, eller jag var gravid 99, fick barn 00. Och sen när jag tog återfall och drog in dem. För jag hade sagt liksom att barnen väljer aldrig. Nej. Men då valde jag åt då. Så då hade jag mycket dåligt samvete. Varför blev du kriminell? Man är i skolan, jag kollade på andra klasskamrater som hade råd med pengar, fast jag hade inte. Sen började jag göra lite pengar hit och dit. Och skippade fråga pappa, för jag visste att pappa hade inte pengar. Men sen, du vet, det nöjde inte mig. Jag ville ha mer och mer och mer. Men desto mer pengar man gjorde, desto mer problem man fick hemma. Och mer problem hemma man fick, för då vill jag vara ute mer än vad jag ville vara hemma. Jag tror att jag sökte någon som såg mig, uppmärksamhet. Det tror jag är skälet till varför jag blev kriminell. Om jag var ute och bråkade mycket, till exempel då. Om man gjorde och slog ner någon. Vi var ute på stan och slog ner folk. Det var den tiden, kickers-tiden liksom. Så då slog vi ner folk och då var det alltid någon som vad snyggt du la den där sparken eller någonting sånt. För det var liksom då hade jag gjort någonting bra, även om det var dåligt. Så fick jag en bekräftelse till att jag någonstans så blev det bra. Varför blev du kriminell? Jag är uppväxt med en kriminell pappa. Och min mamma hade missbruksproblem. Och det var den världen jag kände till. Och jag kommer ihåg att när jag var liten så hittade vi så här, det var väl någon som hade spillt tvättmedel egentligen i trappuppgången. Men jag liksom skyndade upp mig till min mamma och sa så här, det ligger vitt pulver i trappan, vi måste torka bort så grannarna ser. Så jag fattade ganska tidig ålder alltså, vad droger var. Så har jag själv psykiska problem och inte riktigt hittat ett jobb heller som passade mig och mina vardagliga problem. Så jag hittade ett arbete som kunde liksom anpassas efter hur jag mådde lite. Varför blev du kriminell? Ja, det började med att jag flyttade upp från Uppsala till Sundsvall. Och ville inte flytta. Då gick jag 4 och ställde mig lite utanför. Och sen var jag utsatt för sexuella övergrepp. Det tror jag kan vara en del i det, för det var ingenting jag pratade om då. Så började jag hänga med lite äldre människor. Och de skickade in mig på affärer och snattade och jag fick jättemycket bekräftelse i det. Och sen var det så jag stal på affärer och sen accelererade jag bara. Och sen efter det då började jag med droger och då var det en naturlig del att finansiera missbruket med kriminalitet. Så jag har alltid haft lätt för mig i skolan och lätt för att lära och inte behövt plugga och sådär. Och var väldigt duktig i skolan. Ända tills jag bestämde mig för att inte vara duktig. Jag var väl ett osynligt barn kan man säga. Och sen när jag började missköta mig så såg alla mig. Då blev du synlig. Ja, då var jag jävligt synlig. Och fick bekräftelse så, även fast det var på fel sätt då. Vad fick dig att ta beslutet att lämna? Jag blev pappa till min dotter och ville lämna. Men jag visste inte hur man gjorde. Jag försökte att göra det också och lämna, men det gick inte bra. Jag levde i dubbla världar och trodde att jag skulle liksom någonstans klara av det. Vilket jag inte gjorde och åkte in på en lång volta ju. Och hade inget val. Du åkte in efter att du fick den? Ja, efter att jag fick min dotter. Hon var 1,5 år. Så under den tiden du satt så växte hon upp. Ja. Okej. Du jag förstår. Ja. Det har varit jobbigt. Ja, det var jättejobbigt. Ja, såklart. Ja. Men jag var häktad väldigt länge. Jag var häktad i 1,5 år. Så då hade jag ju tid att liksom någonstans gå igenom och reflektera och tänka på allt jag varit med om och mycket ångest där att liksom facea också att jag har inte varit en bra person, jag har inte varit en bra pappa, titta vad jag är, alltså så. Skadat väldigt många, vilket gjorde också att jag ville göra förändringen och såg chansen till att göra den. Hur var det för dig? Det känns farligt att vara klar med kriminaliteten när man bor där
För då kommer du vara svag. Då kommer alla käka dig. Förstår du? Så det känns som att du kan inte. Du måste vara på tårna. Men du behöver inte vara aktiv. Och det jag menar med aktiv. Du behöver inte begå något. Du kan vara hemma och du kan softa och du kan träna. Och sköta dig. Nu jag har lämnat. Nu jag gör inget. Ingen kan tvinga mig att göra något. Men det som gör mig rädd är att folk testar på dig. Och då kommer jag automatiskt. Förstår du? Men för att du skulle göra en helt förändring. Jag måste lämna. Du måste lämna det. Hela staden. Jag går nu skola. Jag gör klart min svenska 1A. Som ska hjälpa mig att söka in till utbildningar. Sen med utbildning jag kan ta CSN-lån. Jag kan betala hyra till lägenhet. Och gå klart min utbildning. 1 års utbildning. Har en tid för jobb. Så för att jag ska bli klar helt så måste jag bo där. Jag har samhällstjänst som jag begår nu, som jag gör klart. Jag har en volta 4 månader snart. Massa brott jag har överklagat som jag måste vänta. Ja, det tar ju tid och allting. Men du har en vilja och vilja sluta. Det är klart. Jag har haft det nu 1 år snart. Vad fick dig att ta beslutet att lämna? Beslutet har jag tagit många gånger, men det senaste som jag har hållit fast vid, det var sista gången jag varit gripen. Då höll vi på att vänta hem Sebastian. Det var min äldsta son som hade varit ute. Han hade varit i Stockholm och handlat kläder eller någonting. Och jag och Benjamin var hemma och hade förberett middagen då tills han skulle komma hem. Och så stormade polisen in och meddelade mig att jag var gripen. Och så väcker jag Benjamin och säger att nu kommer jag följer med polisen, jag har ringt till den och den. De kommer att hämta mig, det kommer bli bra. Du behöver inte vara orolig, det här kommer bli bra. Och så reser han sig på sömnröken och så säger han, nej mamma, inte nu igen. Och den känslan börjar med mig på häktet och på anstalt. Och jag blir tårögd bara prata om det nu, för liksom det var då det liksom gick upp för mig att vad fan gör jag liksom? Jag har ju mitt liv. Jag kan ta val, men mina barn är tvingade att ta mina konsekvenser. För jag har inget problem att sitta i fängelse. Men de kastas in i nya familjehem. Och nya familjehem och nya familjehem. Och trauman och inte vet vart jag är och sådär. Jag är i alla fall vuxen. Ja, men då tog jag... det var ju 7,5 år sedan nu. Sista gången då. För mig var det att jag skulle få barn. Jag blir väldigt berörd av din historia. För jag känner igen mig mycket i att jag var det barnet dina barn var. Och när du berättar saker så förstår jag också så här, varför mina föräldrar gjorde det. Så här, man tänker, man är inne i ruschen. Det är ens jobb och du vet, man vill fixa mer pengar och så vidare. Men jag var så mån om att mitt barn skulle inte växa upp som jag. Det sista. Vad ångrar du mest? Ska jag svara på den? Jag ångrar att jag har skadat så många. Att jag har skadat först och främst de jag älskar ju. Alltså så. Och jag ångrar också att jag har skadat andra människor. Jag ångrar att jag har varit så dum också ibland och trott att det här var någonting. Alltså att det var ett liv, vilket det inte var. Jag ångrar att jag har varit så pass lojal också mot människor som inte är lojala mot mig. Det är också en sån som jag kan bli... Det är en sorg. Alltså det är mer en sorg än också ånger. Det är en sorg över att vänner inte var vänner kanske. Och så att inse det är en väldigt stor sorg. Och min egna pappa brukar säga, den som vill ha allt förlorar allt. Han säger till mig, du vill ha allt samtidigt, du kommer förlora allt samtidigt. Och det stämde. Kolla nu. Jag har inte pengar, jag har inte jobb, jag har bara sabbat mitt liv. Så jag ångrar det. Jag ångrar att jag har skadat folk också. Vad hade du sagt till den lilla personen? Jag hade sagt... Om du skulle ge ett råd liksom. Ja, så vad hade du sagt? Jag hade sagt, lyssna på din pappa. För pappa ville ha mig värd. Allt han sa till mig, allt han tipsade om, allt han lärde mig. När jag blev äldre, jag insåg att allt var sant. Vad ångrar du mest? Du kastar bort ditt liv. Börjar du jobba ganska ung, alltså vanligt, och kämpar dig uppåt, då
kommer du ha ett jävligt bra liv. Alltså då kan du köpa din bostadsrätt när du är 23-24. Om du verkligen har sommarjobbat varje sommar sedan du var 16. Det går ju om man vill. Så jag önskar ju att jag tillbaka till tiden kanske hade tänkt så. Och sen den här tåggrejen som jag ångrar att det var. Alltså att jag utsatt en person i så förnedrande situation. Alltså för det var redan förnedrande hela situation. Varför skulle jag göra det snäppet värre? Jag ångrar... Ja, men jag började knarka när jag var 14-15. Idag är jag 57. Jag vill säga att jag knarkade till jag var 50 då. Vilka bortkastade år det var det? De åren kommer ju aldrig tillbaka. Och det är väl ingenting jag ångrar sådär. Ibland kan jag tänka på vad jag skulle kunna uträtta under de där åren. För jag är en ganska driftig människa även när jag är drogfri. Men det jag ångrar mest och det som tar, det är vad jag utsatt mina barn för. För inget barn förtjänar att växa upp i missbruk. För jag som vuxen kan ta ett val, men de har som bara hängt med. Och det är inte så schysst att barn... Ja, men som Sebastian när jag kom ut från häktet den där gången när han hade driftat ihop 50 000 för att jag inte skulle behöva vara kriminell. Det är fruktansvärt. Och han liksom ber, snälla mamma, du kommer torska igen. Jag drog ihop det här åt dig nu. Nej, jag var för stolt. Jag tog inte emot de där pengarna utan jag skulle bara. Eller som nu då när jag har min 19-åring som är ute i ett aktivt missbruk. Det är också konsekvenser. Ja, för att han har haft en otrygg uppväxt och utsatt för trauman. Och, Du får hoppas att de får barn så du kan bli världens bästa mormor istället. Ja, eller farmor blir det då. Ja. Du får tänka så. Jag kan inte ändra på det som har varit. Nej. Jag kan finnas framåt och påverka det som händer framåt. Jag tycker det har varit jättebra att få prata med dig. Ja. Det är verkligen... Ja, jag tackar för att jag har fått träffa dig. Det är sant då. Ja, verkligen. Och jag hoppas allt väl med dig. Då var vi klara. Tack så mycket. Tack. Ta upp själva.